God morgon, god middag, god vad man nu säger, klockan är, när klockan är 11. God brunch kan vi säga. Tredje sittningen med det här spelet nu. Det har inte blivit så långa sittningar, men vi ska nog lyckas ta oss igenom det här idag, tror jag. 100%. 100%. Så jag tror att jag ska ladda en state, va? Det är nog det jag ska göra. Jag ska inte köra med något save games. Anyway, vart fasen var vi? Vi har en karta där. Game objectives ifrån manualen. Secure Visitor Center har vi gjort. Vi flyttade på en lodda nere i källaren någonstans. Och Stop Escaping Raptors. De har gått en onto a supply ship. Jag tror det är dit vi ska. Vi hämtade ju en massa olika ID-kort senast. Och rände runt lite grann på kartan. Ship är ju borta till höger någonstans. Jag var där och tittade, men jag lyckades inte riktigt lura ut hur man skulle ta sig över där. Men. Det löser sig. Flytta på er. Jag vet. Men tjatar den här ungen alltså. Men vi tar oss till skeppet helt enkelt. Gillar inte dem. Ja. Kom hit. Vi behöver ta oss upp på det här berget. Vi behöver klättra över berget för att komma fram. Det är ju mitt på semestern. Jag vet att det är mitt på dagen, men har inga jag känner med i chatten idag. Det brukar alltid trilla in några när man spelar mitt på dagen. Kan också meddela att till ingens förvåning så regnade det i Borås. Och jag gick fel väg. Tänk att inte kunna gå diagonalt liksom. Hemskt. Man kan gå diagonalt, men inte när det är lite trångt. Och det här berget har jag ju liksom fått springa över ett antal gånger. Vet fortfarande inte vad det är man gör med regnar Alingsås. Jag kan tro det. Tror generellt att Alingsås brukar ha bättre väder än Borås. Det här är fel väg tror jag. Eller inte. Fick den. Du kommer där. Tror att det är den här vägen. Är det här den hemliga banan nu? Ja, det var det. Hej, Anis! Banan. Jag vet inte om man ska kalla det för bana, men. Vill inte ha. Okej, okay, jag kanske kan ta på. Så. Finns ett extraliv och ett D. Tror fortfarande inte vet vad det är för någonting. Det tar vi. Precis, den svenska regnskogen ja. Det är Borås som förser hela Sverige med regn. Jag på att säga syre, men nej. Ett jäkla sätt när man har semester va? Och så bara regnar det hela tiden. Det var ju jättefint väder fram till semestern. Jag har ju varit på semester nu i den andra veckan. Så skulle man göra.
Det borde jag komma på när jag var här senast. Det här är lite misshandlat ägg. Ny musik också. Kanske. Amen. Tänkte inte på det. Så börjar den gå ungefär som det blir. Varför funkar inte min kontroll? Så, tre ägg kvar. Då måste vi kryssa på kartan och vi är där. Tre ägg kvar. Jag ser de tre äggen på kartan faktiskt. Jag har ju inte varit längst upp till höger i Raptor Nest och så. Vi tar det sen. Ner med dig. Ja, ja, ja. Köta. Nu tar vi gå in i det här skeppet istället. Äntligen lite progress igen. Men det var då hemskt, det var svårt att tajma dig. 17 dinos left on this level. Sånt har inte stått förut. Vi tar en save prep. Det var inte meningen, okej. Jag bara vill inte vilja ha de här shotgun-skotten, de är kass. Skräms inte så. Ibland låter det sådär utan att det ens finns några dinos i närheten. Inte riktigt lurat ute. Där kan du stå. Kan du ta ett skott i huvudet. Undrar om det är en level som är i en våning eller level som är i bana. Precis. Det är rätt skönt att ha FPS när man spelar FPS, ja. Agreed. Det här, not so much. Tjena. Ja, det går bra. Jag är på ett skepp. För övrigt, ni som inte sett det här förut, ni ska inte tro att det finns karta i sådana här spel. Eller att man ska kunna se dinosaurierna från bakgrunden. Det är ett konstant irrande att spela det här, kan jag säga. Man vet inte vad man är eller vad man gör. Jag tar den. Aj, aj! Det är nya grejer här i alla fall. Jag vill inte ha de där skotten. En kass. De som ligger där. Alltså det låter, men jag vet inte vad det är. Tur att det fanns liv här. De skotten upp. Det är inte så att det här är någonting? Nej. Ja, det är flera som har varit inne. Ja, som sagt, det här är ju min tredje sittning med det här spelet. Och förhoppningsvis är det sista sittningen idag. Men många som säger samma sak, att... Har spelat det när man var liten, hyrde det ofta och ingen har klarat det, typ. Nähä, ingenting här. Å andra sidan så verkar det vara en grej på just den här banan då, att man ska rensa ut skeppet. För man får ju inga missions i spelet, men så jag har ju istället... här är manualen. Stop escaping raptors, det är väl det jag håller på med då.
Oh, and they have gotten onto a supply ship that is leaving for the mainland. Vi löser det. Alla dinos ska dö. Ut där igen. Här är ingenting. Där är ingenting. Jag tror att... Vill du backa och se till att jag har tagit alla dörrar på vägen? Jag tror jag gick förbi den dörren. Ja, just det. Och här är ju ingången. För där var hagelgevärsskotten. Vi tar den här dörren. Jag vill inte ha de här jäkla vapnen. En datamaskin. Inga secret dinos. Nej, det är ett köttben. Så. Undrar om man kan få en bättre clearance här. Denied from this console. Det är skit. Communications. Jag vill inte ringa dem. Mainland. Vad får man göra från det här skeppet då? Ocean sensors är ju på. Men skit i det då. Hello? Är det där en dino eller är det bara en inredning? Det var två dinos. Det beror på om du tycker att alla svampar är knark. annars är ju svampriket världen där, eller det är världen där Super Mario bor. Så att dina tankar först går till knark än Super Mario säger mer om dig än om svampriket, tror jag. Här har jag redan rensat upp det. Fanns det någonting här nere? Där hade jag redan tagit det, ja. Okej, där borta finns det då... hur jag kommer ner. Eller det finns en hiss, rättare sagt. Men jag hade ju inte rensat upp den här leveln än. Och så ska vi... Ah, var har jag varit och var har jag inte varit? Suck. Just det, ingång. I den dörren kommer man till hissen då. Så får vi spränga in den här labyrinten ett tag till. Jag tror inte jag har tagit den här. Jag som har fel skott. De här jäkla hagelbössorskotten är att man måste peppra. Märkligt. Så. Jag vill ha mina raketgevär istället. En scary blomma också. Men annars får det stopp här, tror jag. Vi kikar. Nej, det var nog... This is it.
där. Och jag tror jag tog den dörren innan, för det är den här kvar. Tjena. Det går... ja, du ser ju här, det är ju... jag spelar ju ett FPS med Jurassic Park med ungefär 5 FPS. Ett FPS med 5 FPS. Det är bara vissa delar av det här spelet som är i det här fantastiska vyn. 2, va? Bam, bam! Där har vi batterier till night vision goggles. Det behöver vi sen. Men då har vi rensat hela det här våningsplanet ifrån dinos. Kan vi dra till hissen ner, va? Nej, inte här. Det var här och höger. Där ska vi ut. Ska vi inte ha den? Nej. Mm. Åh gud, nu börjar det snurra till sig igen då. Hur kommer jag ut? Det var antagligen inte här jag skulle in. I have found shotgun. Jag vill inte ha shotgun. Ta mig ut. Nu vet jag vart jag är. Jag ska ner här. Så. Där är det, ja. Jag vill inte ha den. Då. Och så går vi hit. Här. Oj, nu tog jag rätt misstag. Skit i det. Man kan alltid äta en köttbit från marken. Gick jag fel i alla fall? Jag var väl hitåt då. Är det här i sig nu? Säg att det är här. Jag var så säker på att hissen skulle vara i det här rummet. Vi kollar här. Tjena! Där var ju hissen. Det var jag som inte kan se. Jag blir ju sjösjuk av det här. Japp, vi åker ner. Hissmusik också, trevligt. Som helst, ja. Jag var inte snabb nog i hissen. Visst hatar ni det också, när man står i en hiss och ser man inte snabb nog och går ut och så stängs dörren. Mm. Precis, det händer hela tiden. Någon tur är så är det ju mysig hissmusik då i alla fall. Okej, okay. Vi kommer ut här, vi kan gå bort där och vi kan gå ner där. Okej, vi tar neråt här. Så försöker jag komma ihåg det. Hej, Quid! Ja, där står du! 5 dinos kvar. Kul med det här också är ju att det kom ut ganska nyligen att de ska göra en Jurassic Park Collection som kommer på allt nytt. Det här kommer ju ingå där i. Så det är fler än jag som kommer få lida genom det här snart. Men inte bara Switch, jag tror det kommer till de flesta. Ungefär som heter det, Turtles Collection gjorde ett tag sedan. Inget bakom mig nu, va? Jag måste kolla in det där också. Vad finns det mer för Jurassic Park-spel som kommer komma i den där samlingen?
Night vision, ja. Men det tror jag att vi redan har det. Om man går in i night vision ställe utan att ha night vision goggles, då är det insta död. Jaha, där borta en till. Där då. Nej, det är ingen dumod. Det utspelar sig annars. Majoriteten av spelet är annars i när man ser ovanifrån. Det är bara när man går in i hus som man får den här vinkeln. Där är ett ID-card. Skriver vi upp här mitt trusty block. Har vi på andra våningen i Visitor Center. Där finns det en dörr som behöver Dr. Wus kort för att låsa upp. Har jag rensat ut det här skeppet nu, tror jag? Har du klarat det uppdraget? Jurassic Park på Master System. Det visste jag inte ens om att det fanns. Det finns ju ett NES Jurassic Park också. Och sen finns det ju spel också på Jurassic Park 2. Du kollade på film igår på Amazon Prime Video. Okej. Okay. Det gör jag också ibland. Hur så? Ja, du kollade på Jurassic Park igår. Så där, du menar så. Ja, jag vet inte riktigt om man gillar Dr. Boo. Kluven. Jag kan åka ännu längre ner. Men då gör jag. Nej, men nu tryckte jag på fel knapp. Jag är Alan Grant. 14 dinos kvar på den här bollen. Hej, var står du? Men okej, nu tog jag den högra dörren. Jag ska försöka komma ihåg det bara. En datamaskin. Kan jag få bättre clearance i den här kanske då? Park security. Ge mig... Skit! De är väldigt, väldigt blinda dinosaurier i det här spelet. Man måste i princip gå upp till dem för att de ska se. Det här var ju inte förvirrande eller så. Det känns som att de bara går runt här. Hej! Det är så här, är det en dino eller är det en lampa? De vill ha de skotten. De är bra. Nej, men han dör väl inte? Han dör väl inte förrän i Jurassic World sen, va? Eller nej, tänker på Hammond nu. Jag tror inte han dör. Vad är ens det här? Lådor. Alan Grant är väl huvudpersonen i princip. Någon, slå på mig. Yay! Men ni ska inte tro att man kan strafa i det här. Svaret är nej. Det kan man inte.
Energy increased. Fyra dinos kvar. Vad är det för meningslöst rum? Jag tror att jag ska gå ut där nu. Det var ingen åt det hållet. Nej, jag ska gå dit. Undrar om de, när de ska göra den här samlingen av Jurassic Park-spel, kommer de fixa en massa saker? Som typ karta i det här spelet, tror jag. Okej, okay, checka där. Har jag... Jag måste gå hit då. Jag vet inte vad det ska vara. Jag tror det bara är för att de måste dra ner storleken på skärmen så att det inte blir så att det blir mindre yta att rendera, helt enkelt. För att hålla upp en någon form av FPS, I guess. Tre dinos kvar. Night vision goggles, det är tur att vi har det då. En dino kvar. Det här är en hiss. Vi kollar vänster först. Okej, här har jag nog varit innan. Köttbit. Då har vi. Alltså en dino kvar, den måste vi leta upp. Innan vi tar hissen. Okej, måste se man, var åker man? Security card level 2. Får jag ju nota det också. Våning ner. Så. Den här dinon som saknas behöver ju fortfarande få smaka på min granat. Gud. Det är så rörigt, va? Nej, här har vi varit. Det är de att känna igen. Alltså, säg vad man vill om Jurassic Park. Det har ju sina problem om man säger så, men det är ju ambitiöst i alla fall. Titta! Där var den. Och hej, välkommen Kalopsen. Zero dinos left on this level. Men jag kommer inte ner. Utan security card 2. Så vi är klara. Vi ska tillbaka till Visitor Center och använda mitt nya kort. Om jag hittar ut, vill säga. Här är den här som inte funkar. Den här för mig inte funkar. Men jag har läst alla böcker. Vilka böcker? Där, hiss. Så, nu åker vi upp och ser om vi kan lyckas hitta ut. Det är inte böcker, det är spel. Allting bakom mig. Kunde jag åka uppåt? Böcker har jag där borta. Jag har bibliotek jämte mig. Som ni inte ser. Men det som är bakom mig är faktiskt spel alltihop.
Tar vi dem så. Exit. Perfekt. Då så. Ja, så här ser ju spelet ut. När man spelar det vanligtvis. Eller vanligtvis, vanligtvis. När man inte är inne i en sån där dungeon, eller det så kallar. Eller typ ett random skepp. Den behöver jag inte ta. Wee! Var gick man upp på berget, tro? Så gick man ner här. Ah! Skräms inte så! Inte du heller. Jag kan inte riktigt se liknelsen till Super Mario Bros. Dock. Det finns väl inget Super Mario som, där man ser det i från den här synvinkeln. Ja, det skulle vara Super Mario RPG i så fall. Vilket Super Mario ser man ur den här synvinkeln? Ja, Gunsmoke, ja. Mm. Det är fint, Gunsmoke. Ah. Alltså, går jag inte åt helvete nu? Här är bara den hemliga banan. Den behöver jag inte gå in i. Då går jag ju fel. Jäkla svårt att hitta överallt här. Vet jag att han kommer där? Där uppe det var ägget var innan. Och så kan man gå runt lite igen. Här, ja. Så är det man går runt. Men ja, målet nu är ju att gå till Visitor Center och... se vart vi kommer med vårt nya kort. Man går den här vägen. Nej, det kan man inte. Där var det stängt, ja. Här har vi. Och här inne finns det lite köttben. Det första man kommer till. Kommer in här. Det räcker alltså. Nu har jag notat att Dr. Wu... andra våningen. Vi saknar Ellis kort också. Upp en våning. Här går ut.
Ut, sa jag. Här borde det inte finnas några dinosaurier kvar. Kanske när jag hittade i något rum som jag låser upp sen. Men det ska vara rensat här. Den datorn kan vi inte göra så mycket med. Loppskotten är bra. Någonstans här så har det funnits en låst dörr som jag nu kan använda Dr. Wu's kort på. Jag vet bara inte var, för allting ser likadant ut. Här vet jag. Här tror jag inte jag varit innan. Night vision? No problem. Det var ett extra liv. Okej, vad var poängen? Det här är ingen dator, va? Nej. Och här är night vision. Det är inte så att det fanns något ner här inne. Nej. Nej. Jag har spelat en massa retro-grejer. Och sen har jag spelat Demon's Souls också. Mer åt Zelda-hållet, i så fall. Håller med om det. Alltså, varför är alla rum så korta? Där! En till dator. Tror jag. Tror inte det är samma dator som innan. Nej. Jag spelar ju generellt väldigt mycket retro. Eller jag spelar mest retro. Kan jag bli level 1 nu? User now has level 1 clearance. Yay! Då ska jag gå till Raptor Pen. Där finns en dörr som kräver det. Raptor Pen. Ska vi se här. Vad säger kartan om den? Ja, just det. Raptor Pen. Ja, jag behöver inte ändra några nycklar eller clearance här för det. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag spelar nästan bara spel på stream. Jag spelar väldigt lite off stream. Den tiden jag har, den speltiden jag har, den brukar jag trycka in och streama. God middag. Eller god lunch. Ja, vi har gjort det vi ska här. Nu ska bara hitta ut igen. Vilket är inte helt lätt. Incubator room. Ja, men jag är rätt. Och så åker vi. Ba-ba-da-ba-da. Ja, precis så är det. Precis så. Det är som att det är gjort för att man inte ska hitta ut. Där är exit. Ja, men vi ska till Raptor Pen. Vi kör en liten save bara för security. Jag borde ha ganska gott om liv. Jag ser att jag har 4 liv, men det finns... Jag har mer. Det går inte att se någonstans. Det finns liksom ingen inventory. Jag tror inte... Ja, man kanske kunde gå här. Inte insekter. Uh,
Jag tror inte att jag ska upp där än. Nej, det är upp till vänster jag ska. Dit in har jag inte gått än. Hit är det jag ska. SNES. Detta. Oj! Du måste skjuta raketgevär på sån här små skit. Okej, här inne någonstans på minus två våningar har skrivit. Så vi ska djupt ner. Vi kan gå en till. Nej. Där, så, ut. Ground level. Bra, då är vi rätt. Jag vet inte var, men vi får bara irra runt. Det jobbiga är att den säger ju inte till när jag faktiskt hittar det rätt, utan det känns ju bara som att det är vilken dörr som helst. Att hittar jag dinosaurer så betyder det i alla fall att jag inte varit här förut. Sen ska man lyckas lokalisera dörren också. Det är lite ibland svårt att se. Rätt bit. En dator. Betyder det att det här kanske var rätt väg? Det kanske var den dörren som jag inte kunde öppna innan. Det är datorn jag ska åt. För jag vet ju vad jag vill göra. Jag vill ringa till skeppet. Oh! Sailing procedure cancelled. Ship will return in dock. Message ends. Det här betyder ju att om man tittar på mina uppdrag från manualen, det här då, så är det ju stop escaping raptors. För raptorerna var ju på väg med ett sådant här autopilotat skepp till fastlandet, vilket är dåligt. Så det är vi stoppat nu. Nästa är Destroy Raptor Nests. Och där uppe har jag inte varit än. Jag tror att vi har gjort det vi skulle här. Nu ska vi se här. Nu ska vi hitta ut igen också. Vi tar äta lite köttbind också. Ta lite sådana med. Ja, det är inte min egen manual. Jag hittade den på internet. Ja, men det är väl en av Costa Ricas öar, tror jag. Isla Nublar heter den väl. Jag vet inte, miss fel. Jag vill ut igen. Det här är ju fel, hiss. Ja, det är så drygt när man inte hittar. Man ska gå på den. Jag vill att komma ut. I sådana här spel egentligen ska man ju ha typ en kartläsare med sig. Alternativt att man håller på och ritar sina egna kartor.
Det är mysigt att rita sina egna kartor. Gärna på ett sånt här rutigt papper också. Så. Sådär. Där är hissen. Senast jag gjorde det var nog när jag spelade Clock Tower, tror jag. Det var ju stökigt att hitta i också. Exit. Tjena, det går framåt. Det är lite... Det är lite mycket det här spelet ibland, så kan man säga. Om vi går ner här... Går vi oss här, hoppa lite... Men nu ska vi väl... Wow! Jag tror att jag behöver gå till skeppet igen. För nu har vi ju kallat på skeppet. Flytta på det. Är vi... Velociraptor? Ah! Då får jag gå in och äta lite kött. Ah, ja, jag har ordnat upp manualen så att jag har koll på mina missions. Det var ju väldigt trögt det här i början. Jag liksom satt igång och spelade. Jag fattar verkligen inte hur spelet ville spelas. Men nu tycker jag det funkar rätt bra. Jag använder OBS, ja. Som i princip alla andra streamers också. Ja, då måste vi traska över det här förbannade berget också. Det är lika jobbigt varje gång. Och så är de här bokstäverna. Säg det varje gång jag ser dem. Jag vet inte vad de gör. Jag kan inte ta upp dem. Jag kan inte göra någonting. Nej, inga dinosaurer här som lever. Det är ganska trevlig musik i alla fall. De springer runt så här. Vi är här, så går vi här. Nope. Men båda de två har jag... Egentligen, det vapengrejen har jag märkt. Och rita kartor är ju någonting som jag egentligen borde göra. Att jag bara irrar runt tills jag hittar. Vad jag gör är att jag skriver på ett papper så fort jag hittar en dörr jag inte kan öppna var den finns och vilken våning den finns. Så att jag kan backtracka så vet jag vart jag ska. Vad är det som är drygt med OBS? Jag är alltid nervös varje gång det kommer en uppdatering i OBS. Man vet aldrig vad som är fixat och vad som nu har gått sönder. Jag är rätt säker på att det är någonstans ner, längst ner på skeppet som jag ska. Jag ska bara försöka hitta hissen. Jag vet inte riktigt var den är. Det här har ju... Här är ju liksom rensat.
Ingen hiss här. Ingen hiss här. Vi kan ta upp lite sen. Jag har ju insett också att de enda två vapen jag vill ha är de här bolos. Det är typ tre stycken som roterar runt varandra. Och granatgevär. De andra så här sövervapnen och de är ju kass. Och likadant shotgun. Också kass. Jag klarar mig bra med bara de två. Men jag håller med dig. Jag borde ju måla en karta här nere. För att det är ju så jobbigt att försöka hitta. Svart skärm. Alltså vissa spel behöver ju att du fångar själva spelet. Alltså du får välja den att du ska liksom fånga ett spel. Och i vissa fall så behöver man trycka att man vill fånga ett fönster. Och i vissa fall igen så får man ju säga att man ska fånga en hel skärm. Skärmen brukar funka. Jag kör ju på två skärmar så jag OBS på ena och spelar på den andra. Det är lite mäckigt med det där. Men det är för att olika spel ritas ju upp skärmen på lite olika sätt. Hitta igen förbannat! Vad har jag precis här? Okej, jag har varit här. Var jag också där? Slumpmässigt ska det ju inte vara. Det har jag aldrig varit med om. Och här är ju ingen hiss. Eller är den här? Nej. Det där felet känner jag inte heller igen. Jag streamar i 8000 kilobit. Men det är bara för att vi är Svampriket är Twitch-partner. Så vi har access till högre bitrate. Men kan det ha med din dator att göra? Att den inte orkar att trycka ut det? Jag måste lava här borta då. Tror du att du är partner? Det är ju en ganska specifik grej att bli partner. Nu då? Här, kanske. Nej. Ingen hister där. Där! Tack. Men 1000 låter jättekonstigt. Då får du massa med dropped frames och sånt, eller? Ner en till. Affiliate är väl typ steg 1 och partner är väl steg 2 i deras sånt program.
Men om du köper 6000 ska det inte vara något problem. Det kan du göra även som inte även om du är helt ny streamer, om man säger 6000 ska du klara. Tomt AB. Jag har en Ryzen 7. 4900X. Dator jag söker här nere. Men fast det var en hiss här på den här våningen som jag inte kunde ta mig in i för att den krävde security level 2. Den hissen. Som jag tror att jag kan få nu. Börja hitta en dator och requesta det på här nere. Jag går runt. Där hissen man kom in i. Där har vi dig. User now has level 2 clearance. Gött. Kan vi exit. Nu ska vi se, nu ska vi gå till det där darkroomet och ta hissen som jag inte kunde göra förut. Jag tar in här. Ja. Det är nästan som att jag hittade. Da-da-da. Ner. Kan man åka ännu längre ner här? Really? 18 dinos kvar. Vi får väl gå och köta ihjäl alla dinos här med. Många dinos blir det. Yeah.
Det var enda rummet åt det hållet. Det är helsikes vad mycket rum det är överallt här. Hög framerate här. En till sån lång gång med massa små rum i. Kort. Hur många bor här? Tio kvar. Ja, det låg en sån också. Ja, vilket värdefullt rum. Okej, en säng. En till säng. Jo, men jag har night vision. Vem är det som bor här? En data i rummet. Det är lite läskigt, ja. Jag håller med. Kan vi ringa Mainland? Nej. Jag har ingenting med den att göra då. Vem var det som kastade? Ah! Du! Favoritsnäs. Det är någonstans där med. Men snälla. Jag skulle säga Final Fantasy 6, Chrono Trigger, Super Metroid. Där någonstans. Det är lite olika. Det varierar från dag till dag. Lite vad man gillar och vad man är sugen på. Så. Den vill jag hitta. Visst att jag har sparat en sån. Men vad stod det? Fyra dinos kvar och sånt där. Det är ju alla de här små sketrummen. Måste ju rensa skeppet liksom. Fast Super Mario Bros. 3 är ju till NES. Du kanske tänker på All Stars. Tot. Och det är stökigt.
Super Mario Bros 3 är till NES, det vill säga Nintendo 8-bitars. Däremot så kom det Super Mario All-Stars till SNES, där de har gjort remakes på Super Mario Bros 1, 2, 3 och japanska Super Mario Bros 2. Men alla de spelen är egentligen Nintendo 8-bitars spel. Hallå Dino! Låter du för? Vem är det som låter? ID-kort också. Ellie Settler. Och hennes kort ska vi använda i Visitor Center för att komma in på en bottenvåning, en våning ner. Och jag tror att vi har en dino kvar, va? Du var där. Okej, nu ska vi se om vi kan ta hissen. Det är ju ganska lätt att kolla upp till vilken konsol Super Mario Bros 3 är. Det är ju bara en Google-bort. Nej. Annars har jag det stående på originalkasset bakom mig. No. Ska hitta hem alltså. Vi ska hitta till hissen. Bedrövligt är det. Hittar man ut? Det är de här långa, långa gångarna med bunkbeds. Är det här hissen är? Open up. Here we are. Jag kan åka ännu längre ner alltså. Var är jag då? 25 kvar! Nej, jag har inte testat Steam Deck. Har inget, känner inte att jag har något behov alls. Dubbelträffen. Vem var? Min gamla dator hade också en 4790. Den kunde jag streama med. Fine.
Det är väl lätt hänt. Speciellt när man inte är från den tidseran, när man säger. Åh jäklar, jag dog! Jag är ju så pass gammal så att jag var ju med när Super Mario 3 släpptes, som man säger så. Så det är lite annorlunda för mig. Ja, vi får bara åka ner igen då. Det är ju lite svårt att hitta på det här skeppet, va? Super Mario 3 släpptes väl 1990 i Sverige, va? Det är ju fel. Så fel. Skitskepp. Ja, då vet jag vart jag ska ungefär. Är det här man kan gå ut? Där. Och så är det ner här. Den där är det man ska ner. Är det någonstans här? Kan det vara här borta? Här va? Ja. Ner här så långt vi kan. Tack för dem. Vi ska se något dark room. Och där ska vi ta en hiss. Vad jag för mig. Night vision. Då är det rätt. Trodde jag. Är man det här? Vi åker ner. Och då åker ner en till. Här. Här ska vi. Tondinos left. Packar de hårt alltså, här dinosaurier. Du står.
Jag tror att det var det här rummet jag dog i innan. Det ser ut som en matsal. Kläpptes det 91 alltså. Fjärde 1990. Däremot släpptes det ju jättemycket tidigare i Japan. Alltså flera år tidigare. Night Vision Goggles. Tre dinos kvar. Jäklar, vad fanns det grejer. Det står någon där borta, va? En dino kvar. Vi ser om vi kan hitta vad han håller hus då. Jag har täckt hela den här delen. Testa mitten. Good Alan, the chip is free of dinos. Yay! We did it. We secured the chip. Okej. Okay. Härifrån. Det innebär att jag är klar med här. Stop escaping raptors. The ship is secure. Vi ska ju lyckas ta ut härifrån också. Jo, men det är nog den vägen. Och... nu ska vi hitta ut också. Eller, rättare sagt, vi ska hitta till den hissen. Åh gud, nu slipper vi åka tillbaka till det här skeppet, tror jag. Vad jäkla vad det var stökigt att hitta alltså. Ut här. Ship entry level. Just den är här och här. Ett liter kött. Jag vill inte ha de skotten. Jag vill ha kvar mina skott. Och så är det väl nedåt här, tror jag. Så gör de sådär igen. Vill inte ha. Precis. Så 3 år före släpptes till Japan. We go. Tillbaks. Är det inte här den hemliga... grejen är. Nej, det var det tydligen inte. Nej, det är ju fel. Hej Link! Vad streamar du nu? Vad är det här? Nej! Bort med dig, sluta skräms! Varje gång.
blir jag rädd för. Och dig. Ja, ah, just det. Du skulle ju spela om Spider-Man. Så var det så, det sa jag. Så de där moderna saker håller jag inte på med. Frågan är vad jag ska streama mer i veckan. Jag har ju förhoppningsvis, eller jag ska spela det här idag tills jag blir klar med det. Men sen vet jag fasen. Nu har jag gått runt. Den här gången. Så ska jag gå fel. Jag vet, det är så tung moddning som måste ske när jag streamar oftast. Jag vet, Skullmonkey säger, du har tjatat om det. Det kanske är dags för det. Är det ett ensittningsspel, tror jag? Men så fina han hoppar, va? Ja, men det går bra. Jag har suttit fast i att försöka hitta... Men fy fan, nu kommer jag ju tillbaks hit. Hur kommer jag ut? Släpp ut mig. Det är inte så att jag kan gå ut. Så. Quid, nej. Vi ska inte spela Star Tropics 2. Jag var ju frustrerad som det var. Så det räckte och blev över av att ha spelat det första av dem. Sodas Revenge, eller vad fan hette det? Tvåan. Det här är ju fel. Igen är det fel. Jag tror inte att jag behöver springa över det här berget mer sen. Går här då? Ja, det är ju fel också. Det lutar ju mycket mer åt Skullmonkeys än att jag ska spela än att jag ska spela Star Tropics 2. Det är alltså inte här jag ska gå. Vilken nedvägg är annars då? Voices of the Void. Jag har inte en susning vad det är. Dö! Jag har ju ingen liv kvar nu. Där var den rätta vägen. Det är den jag missade varje gång. Det låter inte som den typen av spel jag brukar spela. Nu får jag ju passa mig. Så jag inte fumlar upp det här. Turtles.
Det är förvisso inte spelat eller streamat den är. Det spelade jag med hela familjen faktiskt. Det var skoj. Vi spelade igenom hela spelet. Alla fyra. I så fall, Link, så är det ju Shredders Re-Revenge till Sega Mega Drive. Det hade jag varit sugen på att spela. Okej, vi är tillbaka här. Vi har fått Ellis kort. Det är en våning ner. Så ska det finnas någonstans jag kan använda det. Här kan jag bara åka uppåt. Kanske måste åka uppåt, sen gå ner till en annan hiss. Och åka neråt sen igen. Ja, det är ju hissen jag kom in i. Jag vill öppna. Jag vill ta mig upp. Där. Tvåan är jag väl öppen. Raptor Pen, det är dit vi ska. Men jag ska försöka ta mig ner på våning minus ett här. Det är inte helt lätt att hitta. Gå och ät med dig. Här finns ju ingen hiss. Här inne då. Tyckte det var en hiss först, det var inte en hiss. Just det, bra. Jag dog ju ändå en gång innan. Nu fick jag ett liv till, det är helt bra. Hej. Det är ju knappt så jag kommer ihåg hur man ska ta sig ner. Man kanske ska springa någonstans på första våningen i och för sig. Vi testar det. Det var nog så. Det fanns en till hiss på första våningen. Jag spelar massor med skräckspel.
brukar varje höst i oktober och november så brukar jag bara spela skräckspel i 2 månader. Och jag kommer göra så även i år. Kommer bli toppen. Så, vi ska försöka hitta en till hiss då. Inte den hissen. Jag har ett ganska gediget schema med skräckspel jag ska spela. Och som sagt, jag brukar ju nästan bara spela retro. Men det ska bli Alien Isolation till exempel. Kommer ju fortsätta i både Silent Hill och Resident Evil-serien också. Bokar ju av spelet i taget hela tiden i den serien. Och sen släpps väl det ju ett nytt Alone in the Dark i oktober. Där är vi i stå. Nere en våning. Här är jag. Då ska vi se. Här någonstans så ska vi hitta en dörr som jag inte kunnat kommit in i förut. Det är Ellie. Ellies placerkort som vi har nu. Inte där. Control room. En till hiss. Det är väl den här som har kommit bort till raptorburarna med. Jag vet ju vad Minecraft är, men jag har inte spelat det. Det är inte min typ av spel. Om det blir för en brand så slipper du reklam. Åh. Drygt det här. Jag vet ju inte ens när jag hittar rätt, liksom. Vänta lite grann. Jag ska bara kolla en karta. Utanför. Jag orkar inte springa runt nu. Nej. Det är verkar vara så att Ellie Settlers kort, det som jag hittat, det öppnar en av dörrarna, det är här nu, men det finns bara typ hälsa där inne. Det verkar vara meningslöst. Vilket är weird.
Mm, jag har hört det. Att det är tillbaks. Inte satt ut och ramar på skit längre. Ja, det är en av elevatorerna som är låst så. Why? Ska testa, se vad de kommer in här. Den hissen. Jo, men vänta nu, det är den hissen som man kom igenom förut. Precis, man kommer ut i Raptor Pen. Det är ju helt meningslöst. Bra, då vet vi i alla fall vad den gör. Nej, upp. För jag kom bakvägen innan. Jag kom ut här när jag gick ifrån Raptor Pen. Då tar vi den och så åker vi till en våning upp. Och yes, upp. Och här ska vi egentligen bara ta oss ut. Vi har också låst upp gaten till raptornästen. Vilket är nästa uppdrag egentligen. Ska jag faktiskt säga att jag inte sett så mycket skräckfilm senaste tiden. Det har inte blivit så. Är det där borta? Nej, där är fel. Jag orkar inte bråka med de vapnen. Jag gillar ju den nya skolans skräckgrejer som Get Out och dem. Åh, är så drygt att springa runt där, va? Nu tar vi en save bara för att få det gjort. Vi ska ner här, sen ska vi upp. Ska över här. Och så typ tar vi oss hela vägen längst bort till höger här. Men. Vad ska vi se? Här inne har vi inte varit förut. The T-Rex is free! Oh no! Vi ska också titta på kartan, i och med att inte varit här inne förut. Okej. Okay. Upp en bit och sen så längst ner i högra hörnet finns ett ägg. Och längst upp finns ett ägg. De ska vi ta. Bra, sikta. Men! Helvete! Ja, så finns det ju en T-Rex här också någonstans. Their spit gives you more power, Nedry. En grotta. Den vill jag. Ting-ting. Två ägg kvar.
Då ska vi kryssa den. Den var det vi tog nu. Måste se vad det här är för någonting. Tjena, Sarik. Raptor Nest East Entrance. Det står bra till. Jag är lite trött på det här spelet. Jag tror att jag är snart klar. Tack på dig. Nej, det blev bättre. Det var ju horribelt i början. Men det löste sig. Det spelet, jag vet hur spelet vill spelas, som man säger. Nu ska vi titta på kartan. Det här är min tredje sittning. Och jag tror jag har spelat... Jag är väl kanske inne på timme 5-6 eller något sånt där. Ja... Egentligen upp, bara längst upp. Lägg av! Internet har gjort kartan. Det finns ju ingen karta i spelet. Så någon... Ha? Någon vänlig själ har gjort en karta. Och så använder jag den för att kryssa av. Saker. Tror att jag har de här sex eller då? Det här spelet är faktiskt ifrån... Ja, 98 känns väl kanske rimligt. Nej, det måste vara äldre. Ja, hur kan man skapa ett spel utan karta? Det är en jättebra fråga. Den T-Rexen är ju här någonstans. Och T-Rexar sig. Jag har ju sprungit in i T-Rexen en gång förut. Instadöd. Tjäng! 93 tänkte jag spelet ifrån. Rimligt. Ja, ska vi kryssa den? Den är där. Just det. Nedry. Det är detta som är ingången, tror jag. Raptor Nest. Ja. I guess so. Ja, sitter jag och tittar på kartan här samtidigt. Ja, jag ska ju förstöra raptornästet. Det var det stod i manualen. Jag ska läsa här då. Through a miscalculation by the genetic engineers, raptors have begun to breed in underground volcanic caverns. You must find the nerve gas bomb. Den har jag, den har hittat. And go into the caves to destroy these nests before the raptors spread even further. Okej, okay. Jag har Nurgas. Så den biten är ju klar i alla fall. Jag vet inte hur mycket volcanic caverns det här ser ut att vara. Det ser ut att vara väldigt man-made. Men... jag skulle säga att jag vill... Ja, det är ännu mer avsaknad av kartan när man springer omkring här nere. Du får en granat.
Det är ju sådana där skitvapen. Som jag inte vill ha. Lyckas jag plocka upp dem ändå. Kom hit. Hej. Jag ser dig. Jag vill bara kolla sidogångarna så man inte blir ambushed. Du var ju här. Nu är du inte här. Träffar han. Ha! Ja. Lila stängsel. Kan man ha. Där är ju exiten. Det är ju den exiten jag kom in i förut när jag gick från andra hållet. Hur ska jag veta var jag ska sätta nervgasen? Jag kan ju inte direkt välja den någonstans. Jag kan inte tjonga in den i en sån. Kanske behövs en lila nyckel, ja. Det är någon som skriker på mig. Precis. Nervgas i T-Rexens nylle. Träff. Nej. Vet inte riktigt vad mitt mission är här. Irra omkring verkar inte vara det rätta missionet. Här kan man inte öppna. Bålas ner. Tack. Ja, nej. Jag gissar hittills har spelet varit relativt tydligt att när man är rätt så är man rätt liksom. Förutom när jag skulle flytta på en låda för att blocka att raptorer kom in i Visitor Center. Det var inte helt självklart. Ja, där är du. Där borta ser jag en till, det vill säga jag har inte varit här. Hallå? Trodde jag att jag var på G, men... Det här var det. Spring. Hur många raptorer blir det? Bam. Den är bra, den här snurrbollen. Den täcker stor del av ytan. Jaha. Fast det är ingenting här. Jag vill inte ha de vapnen. Där kan man gå. När de gör remake på det här, de kanske till och med lägger på VR-stöd. VR i 5 FPS, det kommer bli... kommer kräkas efter ungefär 2 sekunder. Det här stället, va?
Känns det återigen som att det är något nytt ställe jag kommer till. Pling! Nej. När jag tänker på spel som inte förtjänar en remake, då tänker jag på Gargoyles som ska få en remake. Ja, det var en till där. Hona. Wow. Vad är allt det här? Bollas ner. Bollas ner, bollas ner. Liv. Rocket launcher. Rocket launcher, bra. Jag skulle gärna säga att jag är väldigt kluven till det här spelet. Jag kan ju se och uppskatta vad de har försökt göra med det. Sen så är det ju kanske inte, jag vet inte, så jättekul att spela det så här efterhand. Det har väl inte hållit så bra vissa delar. Men för att vara ett spel från 93 så tycker jag ändå att de har, det har något. Hej. Jag var bra, lätt irriterad på att det inte går att hitta det här förbannade spelet. Annars är det bra. Mitt i semestern liksom. Det är inte exit jag vill göra. Det går ju att köra den här klassiska... Håll alltid vänster, vad du än gör. Håll vänstra väggen. Så kommer man alltid till slut komma fram. Eller högra väggen, men det får man bara välja. Det är den här klassiska labyrintlösningen. Vi testar den. Citronsorbet från Lidl och Jurassic Park, ja. Rimligt. Har du klarat Final Fantasy 16, Kes? Var det så bra som hoppades? Är det en till exit? Det finns ju två, det vet jag. Men vi fortsätter hålla vänster. Det var inget bakom mig, va? Nope. Nio av tio, säger du. Vad är det som inte blir gjort att det bara 10 av 10? Jag tycker bara det är så himla skönt att inte bry mig om nya releaser. Jag spelar bara det jag vill och det är nästan bara retro. Och sen det som är nytt som är bra, ja, då kan jag låta andra testa det först. Så lyssnar jag på folk istället vad jag borde spela och inte spela. Jag har att spela ändå med mina retrospel. Ja, jag fortsätter hålla vänster här. Ja, titta, här är någon. Försöka prickskjuta i 3 FPS. Det är härligt det. Jag fortsätter hålla vänster väg. Och dubbelträffen.
Träffar inte. Jag ska bara kolla så jag inte missar. Nej, jag ska fortsätta hålla vänster här. Wow. Ja, för vad jag börjar, det börjar ta sig. Där är någon ny färg på någonting. Är det där dino ägg? Spelar Discworld. Den gamla dängan. Här var det dino ägg. Är det de här äggen vi ska gasa ihjäl? I think so. Nerve gas deployed. Vacate raptor nest immediately. Undrar om det är någon timer. Det var en grabb där. Jag såg dig. Ja! Jag springer! Jag springer! Har det kommit mer raptorer? Sen gjorde det där. Är de sura på mig nu liksom? Vad sura jag blivit nu om jag liksom bara... Nej men du dog. Nervgasen kom ut och bara... Blå. Life finds a way, ja precis. Men inte mot min nervgas. Ja. Det här är precis lika frustrerande som... Exit! Exit! Okej. Vi har gjort... Här då. Destroy raptor nests. Jag tror att det är det vi har gjort. Radio for help är det jag ska göra. Frågan är var då? Har jag någonting i mina anteckningar här? Hittar inget. Wait a second. Nu har jag missat något här. Vad har jag varit och vad har jag inte varit? Ellie, den är klar. Alla kort jag hittat har jag använt, ser ut som. Jag tittar på min karta då. Det finns ett ägg kvar för mig att hitta. Det är där nere vid helipaden. Jag kan inte nå helipaden för det är ju vatten i vägen.
Oh well. Här kan man ju inte gå. Varför är det en pil till vänster? Och så kan man inte gå dit. Men nu drar vi härifrån. Och så kommer jag tillbaka till samma ställe. Skit! Tjena, fattar Anders. Där kom du. Nu kommer ju scary musik igen. Jag vet ju att T-Rexen är någonstans här. De sa det förut. Där ska vi inte gå. Där gick vi förut. Hit då. Grant. Nedriva. Kommer jag ut här nu, tror jag. Ja, det gjorde jag. Jo då, allt är väl. Förutom att det här spelet är asfrustrerande för att man hittar aldrig någonting. Helipaden är neråt, säger den. Fast det är ju svårt. Nej, jag tror inte de slutar spåna. Däremot så har jag ju någonstans fiktivt räddat dem så de inte blir fler. Jag vet inte. Den är nog stängd. Jag ska till skeppet, är jag ganska säker på. Jag trodde jag var klar med skeppet. Det var jag tydligen inte. Nej, vem gillar Dennis, va? Fast jag gillar Newman mer än Dennis, så kan vi säga. Kom så kom. Det är alltid mycket lättare att hitta till skeppet än tvärtom. Här kommer en jäkel. Jävlites koppjävel. Nej, det var aldrig död. Det var inte där det var. Hemlis. Jag kan gå hit och hämta ett extra liv. Bra att ha sig. Bort. Där är gången är jag. Du har ju lite att spela här ju. Returnal, ja. Det är ju ett av få spel jag spelade offstream. Jag är jättesugen på att spela om det. Så jag ska nog streama det någon dag. Ta lite kött. Den här båten är ju tömd. Returnal är svårt dock. Så du har det i åtanke. Det
ganska ordentlig utmaning. Vi hoppar av här då. Sublevel 3 på skeppet är ju dit jag vill. Jag ska bara hitta den förbannade hissen. Alan Wake är jag lite sugen på. Jag har ju inte spelat originalet. Så jag funderar på om jag ska spela det. Streama det. Jag behöver ju ner i en hiss. Till tredje. Tredje undervåningen. Men vem vet vad den där hissen är då? Alltså jag är ju lite så här hit or miss med Remedy. Jag tyckte Control var kul. Men jag har liksom ingen... Alltså jag spelade ju Max Payne liksom för första gången då. I något år sedan. Jag förstår de som har fina minnen och så till det. Men det är väl inget jag blev kanske jättehukt på. Så det är mycket att jag vill spela Max eller Alan Wake för att någonstans har spelat det. Så man förstår referenserna. Det är inte där. Precis, jag kan fatta hur att Max Payne var awesome back in the days. Det fanns inget annat som var det som det då. Precis, bullet time. Där har vi den. Och nu lite till. Sublevel 4. Jag tror inte det var där jag skulle. Jag tror det är sublevel 3 ja, som jag ska till. Mm. Och här ska vi hitta en dator så vi kan ringa till fastlandet och se att de ska komma och hämta mig. Det verkar vara det står i mina missions i alla fall. Gjorde det. Gjorde det. Energy increased. Det är så trögt att hitta. Jag undrar ju om det är någon som kommer snappa upp Konami. Om inte annat för att få rättigheterna. Alla IP som Konami sitter på. Go to helipad. Fasen kommer man till helipad då? Mm.
Gate operation. Det måste vara här nere. Vi ska ta oss. Så, vi går neråt. Jo, det var det jag gjorde när jag öppnade via park control. Så nu ska vi hitta upp igen och sen ska vi gå tillbaks ungefär där man börjar spelet. Men först ska vi hitta ut. Nej, alltså det finns... säg om någon skulle köpa upp hela Konami och få tillgång till alla deras gamla spel och kunna göra nya spel i serier och sånt skoj. Det finns mycket där. Tänk om Sony skulle köpa Konami och sen så anlitar de Kojima att få göra ett nytt Metal Gear. Det är ju inte helt orimligt att det skulle kunna hända. Av Capcom är det säkert ingen, går det säkert ingen nöd på. De gör ju väldigt mycket rätt. Jäkla skepp. Visst, tack. Tack. Det ska nog inte vara så svårt att hitta en falafel i Malmö. Nej, noll hypad inför Spider-Man 2. Jag har inte spelat första spelet. Eller Miles Morales heller. Jag har köpt det, så jag har någonstans en intention att spela det. Men jag väntar på typ ett tillfälle där jag har lust att spela ett pluppsamlarspel om man säger. Vilket jag nästan aldrig har. Men det händer. Entry level. Ska vi se. Häråt. Jag är fortfarande kluren på hur ska jag hitta till helipad. Hitåt tror jag det är för att komma ut. Ja. Okej, exit på skeppet. Nu ska vi se om vi kan hitta till helipad. Och vi ska också gå. Man ska också försöka ta sig över det här förbannade berget. Som jag alltid har jätteproblem att hitta över. Dödens berg, ja, precis. Nej, jag blev träffad. Man får en tvärtomstyrning ett tag när man blir träffad. Det är ju inte alls rätt. Är det här ute? Tänk att jag kan glömma detta varenda gång. Här är det ju massa gå. Det är den jag missar hela tiden.
Så. Hittade rätt. Vi måste upp här. Inte bli jagad av en sån. Jag har inte prövat nio. Det borde vara någonting för mig. Men jag har liksom inte riktigt kommit med förespelare. Jag ska bara in hit och hämta ett köttben. Lite köttben måste man ha. Och så ska jag ha öppnat nedåt här nu. Här någonstans. Där. Donk. Sluta. Nu vet jag inte hur jag kommer till helipaden. Jag vet bara att den är här borta åt höger någonstans. Jag vet inte. What? Det är inte helipaden till höger nu, om man tittar på kartan. Jo, helipaden är rakt över här. Hur kommer jag dit? Jag kan ju inte hoppa över liksom. Jag går här. Hörru Grant, varför kan du inte gå här? Jag inte vet vad man har det till. Hur kommer jag till helipad? Helipad. Musiken är nice. Man borde ju hoppa över vattnet. Varför har ingen sagt det? Visar topsar här. Det finns ju en ett ägg kvar som jag inte hämtat. Och här fanns det en gå. Textar det. Så man måste trycka på ta upp knappen. Och här liksom så här, vad är de till för? Där kom du. Och där är ju sista ägget. Da-da-da! Zero eggs left!
bort med dig. Så jag går till H1 nu då. Congratulations. Kan det vara årets sämsta slut eller? Vad i helvete? Antiklimaktiskt. Är väl minst det minsta man kan säga om det här. Det är ingen musik. Jo, nu kommer någonting. Vem har ens en highscore-lista i ett sånt här spel? Och varför har de en muspekare här? Varför finns det... Varför styr man en sån här? Jag vet att spelet stödjer faktiskt musen. SNES-musen. Nej, mycket konstigt. Mycket konstigt. Men spelet hade ändå någonting. Det fanns en del vettiga saker i det. Det är nog glad att jag har spelat det. Ändå. Så jag vet vad det är. Ja, jag får nog göra det. Skicka in till Nintendo-magasinet och klaga. Ja, du menar med poängen, ja. Så man kan bli en riktig powerplayer. Jag kommer tillbaka snart igen. Alltså inte idag, men snart. Kom med en på Discord. Där skriver jag ut när det är streamdags. Men hela den här veckan har jag tänkt att spela lite. Ambitionen är att jag ska streama lite varje dag. Sen vet jag inte vad det blir än, för det har jag inte bestämt mig för. Men, jag är retrosuget. Och sen ska jag åka till Grekland i 2 veckor. Så att, jag har inte tid att starta igång något längre. Så det är liksom kortare upplevelser den här veckan. Vi får se vad det blir. Det blir dagtid i alla fall. Kommer inte ta kvällarna till att spela, utan det blir dagtid. Men ha en fortsatt fin och regnig dag då. Så puss och kram.